Kolla här då! Hello YouTube, what's poppin' brothers and sisters! Hjärtligt välkommen ska just du vara till Sveriges radioreporter. Just nu har vi ganska mycket moln där uppe. Vi vet liksom inte hur vi ska kunna få en skön bränna nu i sommar. Det enda jag skulle kunna rekommendera är en luftmadrass. Ligga och glo ute i Tyresö. Kanske försöka passa pendeln på rätt tid. Allvarligt talat, hoppas ni mår jävligt bra. Välkommen tillbaka till en helt ny video. Mitt namn är Krippade Kräfta. Det vet ju i och för sig hela Sverige. Sen om det är positivt eller negativt, det är en annan femma. Idag är vi tillbaka. Dels för att vi ska prata om en jävla viktig sak, det är ju då att jag har blivit multimiljonär. Nej, men allvarligt talat så ska vi reagera på superspararna. Och det här skiljer sig jävligt mycket mot hur jag lever och hur jag ser på saker. Men det skiljer sig inte speciellt mycket från hur andra ser på saker. Då kanske jag räknar upp människor som finns i mitt kommentarsfält 24-7 och knackar på min nyttedörr klockan 3:30 på natten och frågar: hej, vill du köpa kaffe? Nej, jag har inte druckit kaffe sedan jag föddes. Nej, då var det fel person. Men gillar man mina videos, tryck gärna tummen upp. Alltså, vad är det här? Oh, jag vet faktiskt inte, men att jag har en av Sveriges absolut bästa bröstkorgar, då har jag haft evigheters tid. Jag säger som farsan sa: Rick Legend, you can never be successful if you don't have haters. So please put the record fram and having a fun day. Nej, men allvarligt talat, vi hoppar in i dagens video. Hejo! Att skaka ut de sista dropparna ur bensinslangen är ett sätt att spara pengar. Ett annat sätt är att göra som Jocke och Amanda som skaffar sitt toapapper helt gratis på olika kaféer och restauranger. Vänta lite nu, gör det som Jocke och Amanda. De skaffar sitt toapapper helt gratis på olika restauranger. Nej, Jocke och Amanda är tjuvar. Det är sådana där jävlar som glider omkring med skimask, 2 stycken lösdildo, så springer omkring och försöker brotta sig i olika källarförråd. Det är sådana där jävlar, du vet, man håller på att flytta en möbel till en annan sida och man liksom hittar en gammal kartong med lite leksaker. Man hittar farsans jävla porrbox från 64 och man liksom fladdrar omkring där inne. Då kommer de. Skimask, ett par solbrillor och världens största bultsax. Tja Jocke och Amanda, vad ska ni göra? Jaha du, vi ska ner och kolla termostaten här nere. Nej, det ska ni inte. Ni själ, thieves. Jag kan man säga. Nej, många bäckar små. Vi brukar ofta gå ut och hämta gratis grejer då från snabba ställen. Och även kaféer och sådär, men snabba ställen. Vänta lite nu. Amanda, Kimo, för fan, det är inget dejtingprogram. Du står så här och rucklar på Jocke och bara: alltså, vi har ju en jävla skön affärsidé, va? Och det är ju knappast att stjäla från pensionssparare och olika fonder, utan vi har en sån jävla bra businessplan. Det är så här att vi brukar ta några timmar om dagen och smyga omkring och stjäla på olika grejer, olika ställen och så här i Stockholm. Jävligt bra business. Så man bara, alltså ja, det kan man göra. Men allvarligt talat, jag vet ju att Jocke är en gammal lärare. Vad fan säger eleverna om att de har en sjuk tjuv som lärare? Det ska vi ta reda på. Det finns ju överallt som McDonald's och så. Brukar vi också ha socker här i, men det är helt slut efter att vi har bakat och lite sådär. Så det är massor vi har. Alltså, en vanlig människa eller sockret är slut. Man öppnar upp skafferiet och man har 2 stycken binder som ögonlock som man har hittat. De här har hittat sina binder. När hennes binder är slut, då går de på jakt efter binder. Hittar de inte någon skitpåse som en hund har använt, då hittar man använda binder. Det är blod och allt möjligt. Men alltså, det är så här. När jag vill baka, då köper jag socker. När man då Jocke vill baka, då planerar de ett värdetransportrån. Då är det flyktbilar, flyktvägar, det är vapen. Du vet, det är allting som de här gamla gangsterrapparna från Ljungskile gör. Nu vet inte jag om det finns några gangsterrappare i Chile. Jag vill inte nämna något ställe de bor på, för jag vill ju inte ha hembesök. Enda gång jag får hembesök, det är av myndigheter. Ketchupflaskor som är... ja, det är den i skott som slut. Det är bara lite torkat där inne typ. Så det måste vara också hämta från Donken, hade vi tänkt. Alltså, vad i helvete är det som händer? Så här, tänk om man är anställd på Donken. Man är... har precis börjat sitt pass. Sen dyker 2 stycken sluskar upp med en unge och ska fylla på en ketchupflaska. En flaska ketchup bra kostar cirka 30 kronor. De här jävla planerar en hel dag på. Vad ska vi göra för undercover? Vad gör vi om polisen kommer? Hur duckar vi myndigheten? Och hur ser vi till att fylla upp våran perfekta Felix ketchup så vi återigen kan klara oss i 25 dagar? Jocke och Amanda är svaret på den. Det är ungefär som att jämföra att en fotboll kan användas på en tennisplan. Det kan den. Den är helt omöjlig att missa. Det är de här 2 också.
Vi plockar upp gratis grejer på grund av att man sparar så otroligt mycket pengar på det. Eller vi har märkt i alla fall att vi gör det. Vi har märkt att det kan skilja flera hundralappar och tusenlappar till och med i vårt levande. Alltså allvarligt talat, på något sätt så här, jag tycker de är jävligt fascinerande de här människorna. För det är så jävla fint att de lägger fram den här förklaringen till att vi gör det här för att vi har märkt att vi sparar på det här. Och de här vill ju spara pengar. Det finns så in i helvete många kreatörer här ute på internet som vill spara pengar och se till att man kan leva ett lyxliv på alla andra. Men det kan vi ta någon annan gång. Jag vill bara poängtera att dessa människor, de möjligtvis sparar in genom att stjäla. Men alla andra restaurangkedjor då, som går totalt jävla back på grund av att smultron och haschtomte springer omkring och ska fylla upp deras basvaror på deras restauranger. Hade jag varit en restaurangägare och Kling och Klang kommer in, då hade jag inte gett frågat dem om, skulle ni vilja ha lite smultron hem till ungen? Jag hade sagt att ni får stå kvar där, snart kommer arresten. Och då säger folk i kommentarsfältet, du ska väl inte prata om arresten, du sover ju där snart. Man bara, ja, och sen kliar mig i nacken och tänker så här, just det. Vissa kan inte läsa och skriva, så jag borde vara mild som en tvål. Än vi gjorde innan. Jag tar salt lite. Vi brukar gå ganska rakt in och dela upp sysslorna. Amanda tar ketchup då, så kör jag resten salt, socker och peppar och surgrör. Ja, nu förstår vi varför vi inte får ta någon dricka själv på McDonald's. Det är ganska klart. Vi förstår varför man inte får tag på något salt, socker, peppar på McDonald's. Nu vet vi också varför de har plockat bort varenda jävla självservice på varenda jävla restaurang runt om i hela Sverige. Svaret, det är ganska simpelt. Joakim och Amanda. Och då kanske ni tänker, Joakim von Anka, skit i den där jäveln med gul näbb som är pissrik som badar i kontanter. Det är inte det vi pratar om. Utan här pratar vi om två stycken perfekta kandidater till Sveriges lyxfälla. Om man tänker sig, när man går på snabbmarscherna och... Jag älskar ändå att programmet har dragit upp. Jag måste säga så här bara, kolla här. Jag älskar ändå att programmet har gjort den här. Ops! Denna sparmetod rekommenderas ej. Nej, det är ju på grund av att den är olaglig då. Så att det hade varit jävligt konstigt om TV5 hade rekommenderat en sparmetod till att man ska begå brott. Tar de här typiska salt, socker, peppar och ketchup. Och fyller för fan upp en hel... Liksom, det är nästan 200 spänn liksom. Så att tar man det gratis så 200 spänn i fickan istället. Det får räcka. Men alltså Jocke, din jävla frigolitkub, du tar ju inte skiten gratis. Jag vet inte hur många gånger jag ska försöka förklara för er så ni förstår. Jag vet ju att det här inte är live, att ni inte kan se mig när jag sitter och är precis svettig. Svetten rinner och jag känner mig som en stor grizzlybjörn som har bitit in elkabel och jag står såhär. Det är liksom inte det jag pratar om, utan det jag försöker få fram är att ni är... Ni ska betala för er! Och det ska jag med göra en dag, men jag säger till i så fall. Vad i helvete, det är Björn Afzelius och Abba. Han bara, Waterloo, woo, you gonna tell me the Waterloo, woo, Waterloo. För gratis prylar här kan man få lite blickar på sig. Och ja, det är inte så konstigt. Vi fortsätter, vi bara struntar i det och liksom går vidare. Ja, det är lite jobbigt när hon till och med säger Maja 19 bast i kassan bara, ursäkta, ursäkta, det där är ju våra varor. Ursäkta, ursäkta, Jocke och Amanda, vadå era varor? Vi är ju här för att hämta saker och ting gratis. Det är ungefär som att man går på terrarium på Kolmården då. Man ser att det har rymt en stor jävla geckoödla som är 6,5 meter, som är större än en varanjävel som äter upp råttor och odjur. Och hon bara tar tag i den. Sen är man på väg ut genom huvudingången på Kolmården. Och de bara, ursäkta, det här är ju för fan Lasse. Man bara, vem Lasse? Lasse från Gnesta? Nej, Lasse är våra baran. Aha, nej, jag hittade honom här ute, så jag tänkte, jag tar den gratis. De bara, fast det funkar inte så. Nej, men nu är det så att jag har UV-lampor på 220 hemma som är på fullvattare. Så de kan nog värma upp det lilla äckliga skelettet då. Mors! Ja, ring polisen! Singellock här. Nej, skit i det. Det finns ingen lock här. Skit i det, säger Jocke. Fått med sig 4 sugrör, 350 liter salt, 6 liter peppar, 700 milliliter ketchup. Skit i det, säger Jocke. Ja, det gör vi. Fan, vad hård de var idag. Grinkärring.
Fan vad konstigt att de är hårda, Jocke, och kallar Jocke, han är lite tuff. Han brukar kalla honom som jobbar på McDonalds grinkärring bara på grund av att de borde släppa igenom varenda jävel. Tänk om det skulle stå med in 200 människor och göra samma sak som Jocke och Amanda. Hur hade det sett ut då? Ja, skriv gärna en kommentar hur det hade sett ut. Lägg en fet kommentar. Tryck tummen upp så ses vi, hörs i nästa. Ja, jag måste faktiskt säga, jag är exakt där jag ska vara. Jag är bäst på det jag gör. Hej då!